Och nu ska vi till Thuleteatern i Örnsköldsvik, för där finns vår reporter Loai Bigdén hos musikbandet Brända taket, som spelar sina egna låtar under en timme idag. Ja, hur går det, Loai? Snackar ni igenom låtlistan eller? Jo, men precis. Vi snackade lite här om vilka låtar de kommer att köra. Alltså det är full fart här med allt de förbereder. Och, ja, det är full fart helt enkelt. Och Gunnar är här med mig, alltså det är du som är grundare. Kan du berätta kort om Brända taket? Vad är det för band? Vad är det för musik ni spelar? Det är lite svårt definierbart. Vi spelar musik som vi tycker om. Och vi tycker ju själva att det är bra musik. Och det är väl lite baserat på country, rock'n'roll och sådär. Men som ni hör nu så helt plötsligt så dök det upp lite folkmusik som vi tycker. Ja, då spelar vi det då. Vi har liksom inte målat in oss i något hörn. Va? Vi spelar det vi tycker är kul. Och vi gör egna låtar och... Ikväll, va? Då ska vi spela lite egna låtar och vi var ju goda vänner och även spelade med Totta, så det blir lite sånt också. Det är Totta Naslund, alltså. Jag fick höra att du har ju en speciell relation till honom. Kan du berätta? Ja, vi var barndomsvänner då och när vi gick på läroverket här och så sen den vänskapen höll i sig till dess att han gick bort då. Och ja, vi var ganska nära varandra. Så jag var med på hans begravning nere i Göteborg. Mm. Det är ju alltså idag en annan dag, jul. Brukar ni alltid spela musik den här dagen? Eller varför blir det just idag? Nu ska du få höra någonting som är intressant här, och det är ju det att det här är vår sjätte spelning någonsin. Och då kan jag säga att vi börjar med 2015, va? Och vi är lite oroliga då om vi ska hålla den här takten och ha en spelning om året. Då måste vi göra två spelningar nästa år, så då är risk att det blir lite stressigt. Hur många kommer vara här på plats idag med publiken och så? Har du koll på det? Alltså det har vi ingen aning om. Det är... Men det som jag har sagt hela tiden, det är ett tillfälle för oss att få träffas och spela, och det tycker vi är kul, och det är det som driver oss. Och sen tror jag att väljer folk att komma hit så kommer de säkert att få kul. Hur många är ni i bandet? Idag är vi 6. Tidigare har vi varit 4 och 5, och de som tycker det är kul att komma och vara med får vara med. Så är det. Är det roligare när ni helt komplett här, det är ni 6 stickna liksom från Sverige. Ja, visst är det det. Det är, men ja, det är kul. Kommer ni som sagt spela några speciella låtar idag, eller liksom, är det någonting som ni tänker göra, spela idag som ni inte brukar göra? Alltså vi har ju några egna låtar. Vi gjorde ju en skiva här då 2019 tror jag det var, va? Och där finns det bland annat en låt som heter Gamla IP, Gamla idrottsplatsen i Övik, som numera benämns som Gamla busstation och allt möjligt, och är en parkeringsplats. Den kommer vi att spela. Vi kommer att spela några låtar som Totta har gjort. 6 fot under, Mitt liv är nu. Clownen kommer med och lite annat. Och ja, det blir bland annat att Totta låtar våra egna. Och så kanske någon cover också. Mm. Ja, det som är intresserat får komma hit och lyssna. Alltså, ni börjar klockan 14 idag. Mm. Gunnar Säfsten från Brända taket. Tack så mycket för att du var med, och god fortsättning. Tack själv och god fortsättning.